Men det återstår ett pris att dela ut. Kanske det finaste av dem alla. Och det går till årets homo, bi, transperson. Och det är för mig ett sant nöje att presentera kvällens sista prisutdelare. Hennes kungliga höghet, kronprinsessan Victoria. Jag ska ju bara dela ut ett pris. Men jag blir givetvis väldigt, väldigt glad och också väldigt rörd. Tack så mycket. Nu är det så här att nu ska vi hedra en person som har utmärkt sig alldeles särskilt. Det är en sann glädje för mig att vara här ikväll. Att få känna er kraft, er glädje, er gemenskap. Det är också en sann glädje att jag alldeles strax ska få överlämna priset årets homo. De nominerade är Pia Sundhage. Efter VM-silver och OS-guld med USA vänder vår älskade Pia hemåt igen. Välkommen hem, vår fantastiska rockande nationalhjälte. Jonas Gardell. Jonas har med boken Torka aldrig tårar utan handskar belyst HIV och AIDS intåg i Sverige på ett banbrytande, nödvändigt och gripande sätt. Kajsa Bergqvist. Kajsa berättade öppet om kärleken till sin Kristina och blev bums hela Sveriges flatfavorit. Christer Lindarw. Både i Stjärnorna på slottet och i After Darks hyllade show så visade Christer en ny och personlig sida som gärna står upp för homosars rättigheter. Anja Persson. Rakt, ärligt och vackert berättade Anja om hur hon hittade kärleken i Filippa och att hon nu var redo att inta mammarollen. Då så. Väldigt få har berört oss och gjort oss så rörda som du. Ditt budskap är tydligt. Räta på ryggen.
Sträck ut handen. Vi ska torka varandras tårar. Vi ska torka varandras tårar med öppna hjärtan och med våra bara händer. Priset, årets homo, går till författaren, dramatikern, inspiratören Jonas Gardell. Victoria, du är vår kronprinsessa. Men jag tror att ikväll är jag vår lilla drottning. Kära alla ni. I november blev jag månadens stockholmare. I december blev jag årets svensk. 2013 har jag tänkt att bli hela Miss Jävla universum.